något konkret där det är Jocke som har dragit igång med allting. På riktigt alltså. Inte bara för att Krippa säger att det är så. Bevisa någonting då. Lägg fram. Och om du bara visste vad jag hade. Lägg fram då vad du har för någonting. Men jag får ju höra så mycket för att jag pratar med Jocke. Nu ska jag outa lite grann här. Faktiskt för att jag blir själv irriterad. Och jag outar nu. Och jag antar att Jocke är okej med det. Nej, men därför jag välkomnar, alltså jag välkomnar den som själv anser att den är min absolut största hatare och kan stå för det och kan stå för det. Hej på er och välkomna tillbaka till lördagsskolan. Som ni har längtat. Ni har suttit som på nålar och bara känt att snart kommer det igen. Men sen har ni glömt att prenumerera. Det är det som är så dumt. Det är många här som har glömt att prenumerera. Speciellt ni nya följare, för ni har ju definitivt glömt att prenumerera. För ni har ju liksom aldrig kanske sett mig förut. Eller har ni sett mig någon gång och tänkt att det vill jag inte se igen. Men just idag vill jag se igen. Jag vet inte hur ni tänker. Men ni tänker rätt just nu att ni tittar just nu. Men väldigt viktigt att ni trycker på en liten prenumerera. Och till och med nu om ni känner så här, vad bra att han har gjort den här filmen, då kan ni trycka på en liten gilla också. Så blir jag jätteglad. Då boostar ni mig. Och ni som avskyr mig, för det är det som är så roligt. Det finns ju vissa som avskyr mig. Som ändå går in och kommenterar hela tiden. Och jag vill bara säga till er. Tack, alltså speciellt tack till er att ni verkligen står ut med att titta på något som ni avskyr och ändå går in och tittar och så. Och prenumererar ni som avskyr mig, då tror jag jag skulle vilja ligga mer. Alltså det är lite så, då blir jag verkligen positivt inställd till er inställning, så kan man säga. Så här är det, jag har precis avslutat en intervju med Anjo. Så den här lördagsskålen kommer bli lite annorlunda. Jag har bara, tror jag, typ två inslag. Det första inslaget är att jag bara vill tacka för alla fortsatt positiva kommentarer. Alltså på riktigt, fy fan vad ni är härliga. Jag har det finaste kommentarsfältet på hela YouTube tack vare dig. Och dessutom har jag några som inte kan... De kan ju inte tycka om mig. För jag är ju bara så som är här och kommenterar hela tiden. Och jag måste säga, ni är supersöta och fina. Och jag läser ibland lite snabbt era kommentarer. Och sen bryr jag mig inte så mycket mer än det. Men det jag känner, ni boostar mina videos genom att ni kommenterar. Algoritmen älskar det. Fortsätt, så jag vill bara säga tack för kommentar och tack för titt. Det värmer något oerhört. Jag önskar jag kunde göra någonting som... Jag vet inte vad jag ska göra för att ni ska tycka om mig. Jag är ju fruktansvärt kontroversiell. Men skitsamma. Ni kommer aldrig gilla mig ändå, tror jag. Men jag vill i alla fall börja det här som videon med, som vi alltid gör. Att vi kör en lördagsskål. Konceptet lördagsskålen är ju att det ska vara en skål också med massa olika ämnen som jag tar upp. Idag blir det inte riktigt så, därför att det blir en alldeles för lång video. Och det är ju lite synd. Eller, ni kanske gillar det till och med. Jag hoppas ni gillar det. Hörrni, och dessutom, jag dricker ju nära mikrofonen när jag sväljer och vissa tycker det låter så jävla äckligt. Så att de säger, snälla sluta med det är fruktansvärt att lyssna. Jag ska bara, det är det här de inte gillar då. Skål! Det är det de inte tycker om. Bara så ni har koll på vad de inte gillar. Så det här ska jag inte göra. Det här ska jag sluta med. Skål i alla fall. Det första jag vill ta upp då. Det är att i förra filmen så försökte jag. Jag har satt uppe så jävla sent. För att få ut den där. Vilket jag kommer göra ikväll också. Klockan just nu är 11:30. Och jag har hållit igång konstant hela dagen. Kom hem, bara riggade upp allting. Inget funkar. Pratade med Anjo. Han försökte hjälpa mig. Ingenting funkar. Till slut, nu funkar det i alla fall. Vi kom på en bra lösning. Anjo hade faktiskt en jävligt smart lösning. Men i alla fall. När jag gjorde förra videon så glömde jag. Jag blev ju kallad för YouTubes egna Ernst. Vilket gör mig så glad. Jag älskar det. Jag blir så glad. Men då skulle jag visa lite så här skapelser jag har gjort. Och sånt som jag vill få andra att göra. Och sen så var det ju så här filer som saknades, så missing files stod det bara. Så jag tänkte jag lägger upp dem nu. Så vi tittar på dem nu.
jag höll ju på att glömma, eller faktum är att jag glömde ju faktiskt. Jag riggade ner min lilla studio och tyckte att nu har jag spelat in den här lördagsskålen färdigt. Men jag glömde ju dra vinnarna som ska vinna mina två av mina barnböcker ska jag säga. Så nu kör vi. Vinnaren av Bröderna Troll flyttar hemifrån är en som heter Stjärna Universum 9115. Så grattis till dig, Stjärna Universum 9115. Jag är ute och går i skogen och det är lite bökigt. Du vann Bröderna Troll flyttar hemifrån. Så hoppas du kommer tycka om den. Maila mig på magi@danielkarlsson.com så jag kan ta din adress och vem jag signerar till. Men vi har en vinnare till. Nämligen den som ska vinna Legenden om Tord, denna sagolikt sjuka historia. Och vinnaren där är Carina Johansson, 12-15. Så grattis till er två. Hoppas ni kommer tycka om böckerna. Och samma för dig gäller, Carina. Maila mig, magi@danielkarlsson.com. Så ska jag se till att leverera böckerna så snart jag har möjlighet. Over and out, nu fortsätter vi. Och nu, mina damer och herrar. Det är en lång video. Det är typ en timmes intervju ungefär med Anjo. Det här är ju helt galet. Alltså, hans video togs ner igår blev det, eller i natt blev det väl. Den här med pengatvätten med Krippa. Julia har totalt bytt sida nu och tycker att Linnea och Krippa är finemang, bra människor. Simon har gjort en jävligt rolig parodivideo på en, den ska vi också titta på. Eller den ska inte vi titta på, men den ska ni titta på. Och på den här Clue-intervjun, därför att Clue gjorde en, tycker jag i mitt tycke, en jävligt bra intervju med alla de här tre Spanien personerna, alltså Krippa, Julia och Linnea. Så den tyckte jag var jävligt intressant. Jag har faktiskt inte sett klart på den, så jag ska göra efter det här. Så, men nu, mina damer och herrar, nu kollar vi på intervjun med Anjo. Varsågoda. Okej, då säger vi välkommen, Anjo. Tack så jättemycket. Tackar, tackar. Vilket jävla trassel det här är. Jag tänker, innan vi drar igång och börjar prata om exakta frågor och sådär och tankar, så tänker jag att vi måste bara få en vi måste förklara läget lite, dels för de som inte har hängt med fullt ut, men också faktiskt därför att jag anser att det är så pass jävla rörigt så att det kan vara bra för alla som är inblandade att bara okej, här är vi. Som jag ser det, först om jag börjar, så får du rätta mig och säga om jag har fel, men vad vi är nu egentligen, det stora som råder just nu är dels, det är egentligen två saker, det är att Clue släppte en intervju med Krippa, Linnea och Julia som var speciell på många sätt och där det sa saker som var otroligt intressanta, otroligt häpnadsväckande, väldigt mycket, vi kommer att prata om det alldeles strax. Och nummer två, det är egentligen din video då som kanske är absolut viktigast för mig just nu som jag vill försöka reda ut. Och det är ju din video som du släppte igår, blir det i inspelande stund, som hette Film in allt om... Ja, den hette Avslöjar allt om Krippas penningtvätt, något sånt tror jag döpte den till. Just det, helt rätt. Så jag tänker att allting som egentligen, det här stora boomet, det är väl egentligen de två sakerna som har hänt, eller? Är det något jag har missat? Nej, eller det som har hänt egentligen är att i juli har jag varit en riktig backstabber och snackat skit om alla möjliga höger och vänster. Och sen så fick hon för sig att hon skulle åka till Spanien för att hämta hem Chloe. Slutet med att hon ska flytta till Spanien och bo där med dem som något polyförhållande. Och så sitter hon då hos Clooney och säger att allt de har sagt är lögner i princip. Just det, vi har ju den biten också. Den var ju ganska central också.
Ja, innan vi går in, okej, men där är vi då. Vi säger egentligen att det är tre saker. Vi lägger till den här Julia händelsen då, som var också lite chockerande tycker jag, och väldigt många förstod varken ut eller in när de fick höra det. Vi lägger till den, så vi har egentligen de tre sakerna. Clues video, din video och Julias, Julias, nu pratar jag engelska. Och egentligen det som jag känner just nu, varför du och jag, Anjo, pratar, är ju någonstans att det är väldigt många, inklusive mig själv, som får otroligt många frågor efter det här, och man blir otroligt ställd och vet, som sagt, varken ut eller in. Och då känner jag mig, just nu agerar jag lite publikens röst, känner jag. Jag hoppas alla som är publiken tycker att jag får vara den rösten. Så därför tänkte jag ställa lite frågor till dig helt enkelt. En grundfråga som jag har fått väldigt, som väldigt många har skrivit, är egentligen så här: alltså Anjo, på riktigt, är du inte trött på dramat? Vill du inte bara skita i det? Ska jag vara helt ärlig så... Ja. Jo, jag är extremt trött på det här. Jag är nog så trött man kan bli, men samtidigt känns det också som att om jag bara säger så här att vet du vad, jag skiter i det här nu, ha det bra, vi hörs, hej, då kommer jag bli totalt sönderbombad i DM och folk, nej fy fan, alltså det är som att jag vet inte, för att jag är, på ena sidan känns det som att jag är den största skurken som bara borde skaffa sitt liv, och på andra sidan känns det som att jag är den här hjälten som alla behöver, så om jag håller käften så får de råpanik. Jag vet folk som faktiskt på riktigt har skrivit min DM om jag var tyst lite för länge, som säger att du måste släppa en video snart för jag börjar få abstinens. Så att det är liksom så här, jag själv är skittrött på det. Just nu så vill jag bara att det ska vara över, och över kommer det vara när vad jag tror Krippa blir inlåst i princip. För att jag menar, det här tar aldrig slut och det kommer inte ta slut, för att de kommer aldrig vilja erkänna vem som har ljugit liksom. Nej, absolut. Fan vad bra beskrivet det där, vad måste jag säga. Det här, för det är nämligen exakt den känslan jag har, där du beskrev, jag kommer inte ihåg ordagrant, men att du är hjälten för att du liksom för någon form av kamp. Och det tycker ju andra sidan är ju en bedrövlig kamp, medan de som håller med dig tycker att det är en väldigt bra kamp. Och sen då där du är värsta boven, och givetvis är det ju den andra sidan som tycker att du är en bov jämt. Och exakt så känner jag lite, för jag är väldigt så här att jag vill sätta mig in i personers tänkande, hur tänker de egentligen, hur känner de, jag gillar att veta, jag försöker förstå hur människor känner, och där har jag hoppat in i din hjärna otroligt många gånger när du gör videos och liksom försöker förstå, här kan du inte må bra i det här, och här känner du nog en jävla rush och go, för här har du väldigt rätt och ibland är det lite osäkert kanske. Och du har själv uttryckt det också, vet jag, ibland att du bara känner, vad fan håller jag på med, lite så. Sådär. Men om man säger exakt där du är nu efter de här tre sakerna, hur känner du då? Nej, men jag är egentligen alltså... jag får en känsla av att även om jag hade någonting helt annat att prata om och jag började prata om det, och det skulle vara ett jättebra och intressant ämne och jag skulle göra extremt välproducerat material, så kommer fortfarande folk tycka typ att nej, vi vill ha mer om det här dramat. Mer om det här dramat. Så att, vad heter det? Jag vet inte. Och någonstans känns det som att så här, som YouTube-kreatör och om man ska tänka då, affärsman då, som att det är ändå en business. Så här, man måste ju samtidigt tänka så här, om du har en butik där du säljer olika varor och så är det en vara som säljer som fan, då är det klart att du kommer fortsätta beställa in den varan för att det är den som säljer. Men samtidigt känns det som att sluta prata om det här och börja prata om någonting annat, det skulle vara lite grann som att, om jag tar det här att jag har en butik exempel då, för att vara lite metaforisk, så är det som så att jag har en klädbutik med 5 olika tröjor, det är det enda jag säljer. En av de tröjorna säljer som fan. Alla vill ha den tröjan. Men sen bestämmer jag sig, vet du, jag själv har tröttnat på den här tröjan. Jag tycker den är ganska ful. Så jag beställer inte in den mer. Jag beställer in alla andra tröjor. Och då så nummer ett, businessmässigt så kommer ingen köpa. För det kommer inte gå så bra. Nummer två, kunder kommer komma in och tjata och gnälla på varför finns inte den här tröjan. Vi vill inte ha de andra tröjorna. De är jättefina men vi vill inte ha dem.
Och då blir det att man måste också kanske lyssna lite grann på vad publiken säger, för att som en entertainer, som jag anser att de flesta YouTubers egentligen ska vara, vi ska underhålla våran publik. Så såklart, pengar är en sak, men utöver det så har jag också, varför jag vill göra YouTube är för att jag vill underhålla min publik. Och då måste jag lyssna på vad de vill ha. Och samma gäller ju liksom Rask också, när han gör sina YouTube-videos, han frågar ju innan varje video, vill ni ha en analys på det här? Och han får liksom så här 96% som säger ja varenda gång typ. Så ska han då bara säga, vet du vad, 4% sa att de inte vill se den här, så nu ska jag prata om någonting helt annat. Då är man ju inte normal, alltså då är man ju jättedålig YouTuber liksom. Jag förstår den aspekten fullt ut, men samtidigt känner jag så här. Det vi pratar om där är ju egentligen så här, för jag har nämligen själv ställt samma fråga till mina tittare, och liksom ska jag, så här, jag har tröttnat på Krippas videos. Jag tycker de är så fruktansvärt inte underhållande. Det är mycket roligare när han sitter och riktar kritik mot dig eller Rask. Det kan jag tycka är mer underhållande. Men när han gör sina vloggar, liksom, alltså, de är ju totalt värdelösa, måste jag säga. Och det säger jag såklart subjektivt. Det är säkert de som tycker de är otroligt fantastiska på alla sätt och vis. Men inte jag. Men ändå känner jag att man har ju ändå en moralisk kompass, och det är det jag menar. Jag har nästan blivit så där att fan, gör jag rätt nu? Varför ska jag ens sitta, alltså han mår ju fan inte bra, jag är nästan inne på den banan. Kan du ändå känna att, för jag menar också att Rask, hans publik vill ju såklart då, de röstar 96% ja, men kan man också själv känna så här att ja, fast det är ändå inte rätt på något sätt, eller jag vet inte. Men känner du att du, för många kritiserar dig, känner du i hjärtat att du gör 100% rätt? Ja, alltså för jag egentligen, för nu handlar det inte så mycket om, alltså jag själv, om man bara tar några steg tillbaka och tittar på hela situationen hur faktiskt ser ut just nu egentligen. Och har man verkligen där från början och sett allt, jag menar, jag förstår om någon i publiken säger, om jag har sett allt, fast du kanske bara har sett 90%, och 90% är mycket, men det kan vara så att de där 10% som du har missat är så pass viktiga så du hänger ändå inte riktigt med i vad som faktiskt har hänt. Utöver det så är det faktiskt så att jag ser ju mer än vad 100%, om 100% är allt som finns ute, så ser ju jag 300%, så jag vet ju mycket mer än vad som redan finns ute. Och jag menar, om vi tar då exempel, jag älskar Simon, vad är problemet? Jag tycker han är asrolig, han är underbar. Men han gör ju egentligen humor på den här tragedin, vilket jag har ingenting emot det. Men han gör sig liksom kanske lustig på deras bekostnad, vilket är bara ren underhållning. Rask, han analyserar, det här finns på internet, det här är vad jag tycker och tänker om det. Han lyfter liksom inte fram någonting som inte redan finns, utan någon gör en video, han kollar på den videon. Det är som reaction-video. Skillnaden är att han sitter inte bara typ så vilken jävla idiot, utan han försöker komma med någon form av substans, försöker komma med någon form av liksom så här, något vettigt att säga liksom. Så det är lite mer analys mer än vad det är en reaction-video. Jag gör ju videos när jag faktiskt har någonting som jag anser att det här behöver sägas, det här behöver komma ut. I början handlar det egentligen om att se vem av dessa två personer ljuger. Sen när Krippa bestämde sig för att nu ska jag vara med Linnea, oavsett om han har slagit henne eller om hon har ljugit om att han har slagit henne, de skiter i. Linnea vill vara med honom även om han skulle ha slagit henne. Så vill Linnea vara med honom. Han vill vara med henne även om det är så att hon har ljugit om att han har slagit henne, så hon har försökt förstöra hans liv och få honom att framstå som en kvinnomisshandlare. Trots det vill han ändå vara med henne. Så oavsett vem som ljuger så vill de vara med varann. Problemet är att när det väl kom till den punkten, då hade vi alla kunnat sagt så här, vet du vad, fuck it, gör precis som ni vill. Ni känner att ni vill vara med varandra trots att någon av er ljuger sig in i helvete. Någon av er är extremt smutsig, men ni vill ändå vara med varandra. Låt oss släppa det där. Problemet är att Krippa kunde inte släppa det där. Utan då känner han typ, okej, Linnea är inte min fiende längre. Så vad ska jag göra videos om nu? Jag måste ju ha en ny fiende. Jag vet. Min bror Joakim Lundell, så en av Sveriges absolut största influencers och YouTubers. Jag tar honom som min fiende. Men Arjo, jag måste stoppa det där. Ja, jag måste bara stoppa det där, för att jag...
Den har jag lite svårt för faktiskt. Jag har så jävla svårt att säga. Ja, 100% är det så att han kommer få otroligt mycket views, otroligt mycket pengar. Han blir ju relevant med den typen av content, oavsett om den är bra eller dålig. Eller, det blir ju det, det blir intressant att titta på för alla inblandade. Men jag har svårt att se att han faktiskt på fullaste allvar är kompis med sin bror Joakim, och sen så, eller så här halvkompis blir det väl då. Ja, det var väl inte så jävla bra, men att han tar det steget och bara... Jag måste ha publiken, jag måste ha pengarna. Jag tog trash av vår relation. Tror du på riktigt att... Jag tror att det finns två aspekter. Nummer ett, så tror jag att det, för det första att han vet om att han kommer få views på att hålla igång det där dramat. Sen tror jag också så här att när han och Julia bestämde sig för... Nej, när han och Linnea bestämde sig för att vara med varandra, så kändes det som att någonstans så tänker de så här, okej, vi kan inte vara med varandra utan att bli sönderhatad av alla, för att alla kommer tycka att vi är dumma i huvudet, för att någon av oss har ljugit uppenbarligen. Så där någonstans tror jag att han är någon form av psykos. Någonting har ju slagit slint i hans huvud. Om det är Linnea som har intalat honom saker eller inte, det vet jag inte. Men det finns två aspekter. Nummer ett är visningar. Nummer två tror jag är att hur ska han och Linnea kunna bygga ett förhållande om det är deras eget fel att det blev så här. Det är det som är grejen, tror jag också. Jag tror det handlar om att Krippa kan ju försöka hitta på att jag satt inne i en cell, de gjorde 6 videos innan jag kom ut och bla bla bla. De tvingade mig att sätta mig i Anjos studio. Julia säger samma sak. Jocke skrev ett manus till mig. De tvingade mig att göra si och så och bla bla bla. Det är det enda sättet som de någonstans också kan bygga en relation tillsammans med Linnea igen. Då hon typ så här, men vet du vad Krippa, jag förstår dig. Det var inte ditt fel. Det är Jockes fel att det blev så här. Så då behöver inte vi två vara osams längre. Eftersom att nu vet vi att det här var ju inte vårat fel. Det var ju Jockes fel att det blev så här. Och Anjos fel var också att det blev så här. Så det är de som är idioterna och vi är offren. Det är oss det är synd om, för att vi har blivit utsatta av Jocke och Anjo. Och jag tror det är deras enda sätt att kunna bygga någon form av relation igen. För hur annars ska relationen kunna byggas när man är format liksom? De vill enas kring någonting under ett paraply av att vi har blivit utsatta för det här. Skylla på någon annan. Och grejen är så här, Linnea, hon har ju inga direkt offentliga kompisar. Så att det är svårt för henne att sitta och säga, vet du vad? Den här personen tvingade mig att ljuga om att du hade slagit mig. Hon har ingen hon kan skylla på. Så det bästa sättet, och det här är som är så vidrigt också någonstans, för att både Julia och Krippa säger att Linnea har slagit våran dotter och bla bla bla. Jaha, varför säger ni det? För att Chloe sa att hon hade gjort det. Okej. Och det har de kört på stenhårt i 4 månader. Tills de till slut bestämde sig för att, nej men vet du vad, det här har inte hänt. Nej, varför har ni sagt det här då? Ja men det är ju Chloes fel. Så då ska de kasta en 3,5-åring under bussen. Då är det barnets fel att det har blivit så här. Nej, det var inte Jockes fel, det var inte Anjos fel. Nej, nu är det Chloes fel att det har blivit så här. Chloe ljög för oss. Och du är klart att tror min dotter, så... Men nu inser jag att min dotter ljög ju för mig. Förstår du? De måste hitta någon annan än sig själv att skylla på. Så det är liksom så här, och det tror jag, det är för att de har så lågt IQ nummer ett. Och så jag tror att de har en och annan diagnos, både Julia och Krippa och Linnea. Ja, absolut. Men den smartaste av alla där är ju Linnea. Men sen vet jag också, det finns ju ljudinspelningar som jag har delat. Och det här jag menar, har man sett 90% så kan man ha missat väldigt viktiga delar. Men i en av mina videos finns en ljudinspelning där Linneas mamma säger att hon hade sagt att vi åker till Barcelona för att de ska rentvå Linneas namn. De ska inte rentvå Krippa eller någonting. De åkte till Barcelona för att rentvå Linnea. Och kollar man nu några månader senare, så är det så att Krippa står ju och gråter nästan för att han har sagt vissa saker. Och han ångrar att han sa vissa saker och bla bla bla. Gränsen, jag har reflekterat lite över det där när han sa det i Clues video. Jag ångrar att jag... Han ville få det låta som att han ångrar att han ljög om vissa saker. Ja. Han ångrar inte att han ljög om någonting, för han har inte ljugit om någonting innan nu då. Han ångrar att han berättade sanningen. Det är där det handlar. Ja.
Nej, jag märker, alltså det var ganska intressant när han började gråta, för att han önskar, om han kunde spola tillbaka tiden så hade han hållit Linneas hemlighet, förstår du vad jag menar? Mm. För att, alltså så här, jag tror att Linnea är skyldig till många olika saker, jag ska inte säga vad jag tror hon är skyldig till, men ja. Både nu Julia, jag vet inte vad hon pysslar med, jag vet inte om hon har fått pengar eller vad det handlar om, jag har ingen aning, alltså, för att hon har snackat så, hon har sagt så vidriga saker om Linnea så du anar inte, och helt plötsligt är Linnea helt fläckfri, men det, ja, det är så skumt är att helt plötsligt så står de och ångrar allt som de ska ha ljugit om. Men jag tror inte, som jag sa innan, det handlar inte om att de ångrar att de har ljugit. De ångrar att de inte höll lögnen åt Linnea. Det är vad jag tror att de gör. Samma sak som med någon som faktiskt blir misshandlad, säger vi. Vi ser en kvinna som faktiskt blir misshandlad av sin man. Och sen så får de modet att faktiskt berätta för någon att hon har blivit misshandlad. Hennes man blir häktad, säger vi. Sen så blir det förhör och det blir rättegång, och under rättegången säger så, nej, han har aldrig rört mig. Och det handlar inte om då att hon ljög från början. Det kan vara så att hon ljuger sen för att hon ångrar att hon berättade sanningen. Förstår du vad jag menar? Ja, absolut. Det händer ju definitivt. Absolut. Jag tror det är mer där det handlar om. Han ångrar inte att han ljög, han ångrar inte att han ljög, han ångrar att han inte ljög. Är du med? Just det, ja, jag fattar. Vi ska, det är så lätt att intervjua dig för att jag behöver inte vara här nästan. Du pratar jättebra. Men det är ju, ja, så här är det. Jag tänker att vi börjar nästan halka för långt in redan. Skulle du kortfattat, går det ens, tänker jag, jag menar bara att det kan vara svårt på riktigt, att kortfattat bara säga, vad var ditt mål från start i det här dramat, bara kortfattat? Alltså så här, jag reflekterar över många saker som har hänt tidigare. Alltså, jag vet att jag blev kontaktad av en youtuber och artist vid namn Don V. Det här var ungefär 2 år sedan. Han hade blivit anklagad för våldtäkt med en tjej. Det här blev stort på sociala medier och det blev polisförhör och så vidare. Och sen så hade han, under polisförhöret så hade han dragit fram sin mobiltelefon och visat en video på själva sexet, själva samlaget. Och då hade polisen med den videon kunnat se att det här var absolut inte påtvingat, utan den här tjejen bad om mer och så vidare, och var verkligen så här. Oh. De kunde se att det här var ömsesidigt, om man säger så, ja. Båda ville liksom. Så det lades ju ner väldigt snabbt på grund av att han hade bevis. Problemet är att han blev ju fortfarande uttänkt trots att han hade bevis på att han inte har våldtagit någon. Han hade till och med filmbevis på det. Mm. Så han kontaktade mig och frågade om jag kunde tänka mig intervjua honom där han får berätta sin historia. Och då var jag i Spanien när han hörde av sig. Så jag sa, jag är i Spanien, jag kommer vara i typ 2 månader. Så att, det får bli när jag kommer hem till Sverige i så fall som vi får sätta oss. Och han kunde inte vänta, så han gick och pratade med lokal istället och gjorde en intervju tillsammans med lokal och pratade om det här. Sen vet jag att det kom ut en annan grej om Joel Kinnaman. Där en före detta Paradise Hotel-deltagare, eller vad hon var, Ex on the Beach-deltagare, påstod att Joel Kinnaman skulle ha våldtagit henne. Och försökte hänga ut massa ljudklipp eller telefonsamtal som hon hade spelat in. Som sen visade sig att de var manipulerade och grejer. Så hon försökte liksom, hon hade suttit i sina egna stories och taggat Expressen, Aftonbladet, New York Times och allt för annat. Så hon försökte verkligen cancela honom i Hollywood. Visade sig sen att hon var, ja, hon ljög om allting liksom. Och när hela krippa-grejen hände så var det så, okej, nu känns det som att det här är någonting återkommande. Vilket jag också tycker är självklart. Min första tanken jag fick höra, då trodde jag att krippa hade slagit Linnea. Jag tänkte, vad i helvete, för så mycket kände inte jag honom, tyckte jag. Så jag tänkte, då kommer jag aldrig att prata med honom i alla fall. Så kan jag säga. Det var min första tanke. Och sen så, när jag blev kontaktad och Julia skickade över en massa saker. Det var då jag var så här, okej, vänta lite nu. Och plus det här då att jag hade hört massa saker i Sälen. Som gjorde så att jag var så här, det känns som att det här kan vara tredje fallet. Som där någon blir fast anklagad. För att det, just för att personen är offentlig.
Och därför så var jag lite så här. För de första två fallen, så jag pratade om dem i poddar och sådär gjorde jag, om båda de andra två fallen, men jag gjorde liksom inget grävande eller någonting så, för de blev ju ändå friade och allting var liksom så här, det var, allt nades ner på de andra två personerna, men Krippa var ju ändå, alltså häktaren satt ju inne liksom, det gjorde inte de andra grabbarna. Så jag tänkte, fan, det här kan ändå, det här kanske kan leda till någon, det här kanske får fängelse, tänk om man är oskyldig, tänkte jag liksom. Ja, och sen så på det spåret blev det, och sen så var det liksom en video. Och jag trodde den skulle gå sämst av alla videos, som jag sagt i min förra intervju. Jag trodde inte den skulle få, jag trodde typ ingen skulle titta på den. Och i efterhand lite så här, man önskar nästan att ingen hade tittat på den. För det helt plötsligt var det som att alla vill veta vad jag tycker. Jag tänkte, jag kan inte fråga Liam M vad han tycker. Fråga någon annan, fråga Motyk vad han tycker. Vad fan vill ni bara veta vad jag tycker för? Varför måste jag hela tiden yttra mig liksom? Så det är lite så där det vart, men ja. Men vad var målet från början? Varför gick du in i Krippa? Liksom, det här fallet, liksom, vad ville du från första videon och framåt? Vad var ditt mål egentligen då? Att förbereda lite grann ifall att han blir friad och släppt. Att han inte kommer ut och offentligt, trots att han är friad, ändå är offentligt dömd som en kvinnomisshandlare. För att, som jag sa, jag tror jag sa det i första videon, det finns två domstolar. Det finns en statlig domstol där du kan bli friad, du kan bli dömd, men sen oavsett vad den säger så kan du komma ut med en helt annan dom på internet sen. Och det var där jag kände så här att, plus att man har hört så många fall tidigare där folk har blivit dömda oskyldigt och jag vet inte, det var bara så här, jag kände så här, jag är så jävla trött på det här nu. Det var något liksom så här, jag vet inte. Jag var allmänt trött på allt det här. När man anklagar en offentlig person. Alltså, och då får du ju kritiken direkt som du har fått många gånger. Som jag ser i mitt kommentarsfält. Men du är väl ingen domare? Anju är väl ingen domare? Nej, och det är inte publiken heller. Det är det som är grejen. Och jag hade inte behövt, och jag är ju ingen domare. I så fall kan man se så här, publiken är domaren. Det är det som är problemet. Jag är i så fall om någonting en advokat. Jag är ingen domare. Däremot så kan ju jag lägga fram saker och bevis som visar åt ett eller ett annat håll. Men det är fortfarande publiken. De förstår inte, de verkar inte förstå det. Det är publiken, det är alla de som kommenterar. Det är de som är domarna. Jag men är ju bara advokat i så fall. Om någon. Ja, men är det din roll att vara advokat? Ska inte riktiga advokater vara advokater? Jo, och då har de ju varit. Men trots att riktiga advokater har varit advokater och fått en person att bli friad, så kan ju den ändå komma ut och vara dömd av publiken. Och där kommer inte du få en riktig advokat att sitta där på sociala medier och göra massa videos och försvara dig på något sätt. Utan han försvarar dig i en domstol. Sen när du kommer ut i det fria, nu får du klara dig själv. Du får rent för ditt eget namn. Jag hjälpte dig där inne. Bland de här, den domstolen, bland de människorna. Du får sköta det själv. De här 100 000 människorna som hatar på dig på internet, det där får du lösa själv. Det var liksom då ditt mål från start. Om vi då flyttar till exakt det som har hänt nu med Julia, med Clues video, och vad är ditt mål exakt när du sitter i den soffan som du sitter i nu? Vad är ditt mål nu? Alltså egentligen är mitt mål att nu har det ju blivit någon form av krig där jag anser att vi måste försvara oss mot Krippas anklagelser. För jag sitter inte och påstår att Krippa är en kvinnoboxare. Däremot påstår att jag vet, men jag kan inte veta. Men jag är ganska säker på att Linnea ljuger om väldigt mycket. Jag vet att Krippa ljuger väldigt mycket just nu. I det han, och det tror jag de flesta kan se hur mycket han ljuger. Men alltså, nu handlar det mycket om att han hoppar på mig. Han mordhotar mina barn. Han hoppar på min fru. Han hoppar på Joakim Lundell som är min vän. Han hoppar på Rask som är min vän också. Han börjar hoppa på dig och börja anklaga dig för massa saker, så kan jag garantera dig att jag hade varit en av de första som offentligt hade troligtvis gått ut och försvarat dig.
För det är sån jag är bara, jag bara är sån. Alla andra, de tänker oftast på sitt eget brand, sitt eget rykte. De vågar aldrig ta en risk och råka säga någonting som skulle kunna vara lite fel. För det kan påverka deras eget brand och deras eget rykte och deras egen karriär. Jag tänker inte riktigt så, utan för mig, jag är oftast väldigt logisk, men när det kommer känslor, de enda gånger jag spelar på känslor när det handlar om att någon hoppar på till exempel min familj eller mina barn eller mina vänner, då spelar jag också med känslor och då skiter jag lite i vad folk tycker om mig. Då måste jag bara, sanningen måste fram bara. Jag förstår. Nu är det ju så att någonting som slog stenhårt i natt, tror jag det väl var. Eller igår, eller ja, igår kväll var det, vad man börjar förstå. Din, först och främst, väldigt bara, när var det din video om pengatvätten togs ner? Vet du det? Jag fick ett mejl vid 1 på natten. Ja, jag släppte natten. Den klockan, vad var det? Klockan 9, 8. 8 släppte den. Ja. Så den fick upp i 5 timmar eller något sådär, 4-5 timmar. Vad fick du reda på? Vad hade hänt? När jag vaknade typ 5 på morgonen och jag tänkte egentligen somna om. Och det var för att jag brukar lyssna på musik när jag ska somna. Och så jag vaknade vid 5. Musiken var fortfarande på för att det hade liksom kommit nästa låt och nästa låt. Så jag tänkte stänga av först och sen så kollade jag och ser ett YouTube-mail när jag ska stänga av låten. Så jag bara, det här måste jag kolla. För det stod någonting, alltså jag kunde se redan i titeln någonting. Så jag klickar in och ser typ så, we have removed your video. Och jag bara, what the fuck, typ. Och då så ser jag, för jag hade ju somnat ganska skapligt. Det här med det kom vid 1, jag kanske somnade vid 12. Och då ser jag min DM var full. Rask hade skrivit och sagt att hans DM var full. Och alla hade skrivit, vart är din video, vart är din video, bla bla. Så då la jag ut några stories och sa, min video verkar vara nedtagen av YouTube. Så delade jag då mejlen som jag fick från YouTube. Bara så, och sen efter det så jag gjorde typ 2-3 stories och sen somnade om bara. All right. Men varför, hur kunde du sova då? Alltså jag var så trött, jag var så här, jag var så här, okej, okay, det här har hänt, bla bla, fuck it, oroa dig inte, det kommer någonting imorgon. Sen så somnade jag om. För allt det här är så jävla, du vet, man blir så utmattad av allt det här så till slut skiter jag i. Jag skulle kunna vakna upp 5 på morgonen och någon säger så här, Annie har mördat någon, säger någon här. Det sprids på internet att du har mördat någon. Jag tar det jag vet, jag är inte förvånad över någonting just nu. Men det som hade hänt var väl, ja eller nej, du fick en strike? Nej, jag klarade mig faktiskt från det. Och det är det som också fick mig att fundera på vad fan är det som händer. För att YouTube, för det första så skriver de på engelska. När det måste ha varit en svensk som faktiskt har kollat igenom min YouTube-video. Exakt. Och de skrev med ganska konstig engelska, tyckte jag själv. Så det kändes inte som att det var en engelsk dator eller en engelsk person. Utan det kändes som att det var en svensk person från YouTube som skrev på engelska. Och de skrev typ att du har brutit mot våra riktlinjer. Men vi förstår om du kanske inte riktigt har koll på just de här riktlinjerna. Så därför får du ingen strike. Ja, men vad fan, vänta lite. Ta ni bort min video men ni ger mig ingen strike, kan det vara för att jag egentligen inte, ni kan inte liksom hänvisa till en paragraf eller någonting i era riktlinjer, så därför säger ni att du har brutit mot riktlinjerna, men vi förstår om du inte riktigt har koll på just de här riktlinjerna, så därför får du ingen strike. Så det kändes som att jag tog bort den utan att han egentligen bröt med någonting. Jag tyckte att det stod klart och tydligt att det var en strike i det mejlet som du la ut, eller som någon la ut. Du kan, om man kollar igen så kommer du se, nu har ju inte jag, eftersom jag har på min mobil. Nej, jag fattar. Men det står där att jag tror jag kvar den står, du kan kolla den, men jag är osäker. Men, annars skickar jag den bilden till dig, men det står att jag inte fick en strike. Jaha, fan, du läste den för det fort. Stod där, någonting med typ så här, we understand if you're not... typ så här, medveten om dessa typer av regler. So we will not give you a strike, någon sån här, but we will remove your video, typ något sånt. Ja, just det, precis. Okej. Okay. Det står också, detta är inte en varning, stod det. This is not a warning. Men de tog ner filmen. Okej, okay, för det var därför jag tyckte att du var så jävla lite galen, lite... Ja, galen ska jag nog beskriva dig som, eller så som jag tyckte, att du väljer att lägga upp den igen, tänkte, vad fan håller han på med, han dum i huvudet. Ja, och det är för att det enda som jag fick då var när jag gick in och man kan reviewa det här som de har skrivit till mig, och då stod det typ så här, trakasserier och mobbning, och jag tänkte, va?
Vadå trakasserier och mobbning? Då har de bara fyllt i någon lucka, för de hade ingen lucka för det egentligen skulle ha gjort. Och då har de fyllt i extra där i, så de skrev typ så här att jag har kränkt då någons privacy typ genom att råka läcka telefonnummer och visa upp bankkontonummer. Så jag får prata om bankkontonumren, jag får säga siffror och summor, men jag får inte visa bankkontonumret. Jag kan säga Julia har fått in 10 000 på sitt konto, men jag får inte säga kontonumret. Är du med? Nej, precis. Och jag men kan säga Linnea har fått en swish på 48 000, men jag får inte säga vad hon har för swishnummer. Visar du upp det i filmen? Ja, jag blurrar ingenting. Jag tänkte så här, för att jag vill att det finns alltid folk som tycker, men om det här kan ju vara, du kan ju ha tagit den där från vilken bank som helst, förstår du? Så jag var så här, nej, fuck it, alla ska se allting liksom. Alla ska se. Exakt. Och det där menar jag tar oftast mycket risker med mitt content av den anledningen att jag vill vara så transparent och ärlig som möjligt. Mm. Jag vill att mina bevis ska betyda någonting. Det är därför jag liksom tar de riskerna. Jag vet om att jag tar vissa risker. Men... jag förstår, men då är det då hoppar vi i tre frågor, för att det handlar nämligen om striken och allt det här. Men vad fan, jag var övertygad om att du hade fått en strike, så att jag har läst det snabbt. Jag var också ganska trött när det där skulle hända. Det enda skillnaden är bara att jag inte fick en markering på min YouTube-studio. Nej. Men jag blir fortfarande en video nedtagen. Vilket liksom sabbar ju för mig. Och jag menar, jag var ju tvungen att ladda upp den en gång till och börja om. Problemet är då, och jag försökte förklara på Instagram också, att problemet nu är att eftersom jag har fått 66 000 visningar redan, så kan det vara så att när jag laddar upp videon igen och folk får notiser, så är det 66 000 personer som bara, men jag har redan sett den här. Så de klickar inte på notisen, och de får en recommended och bara, men jag såg den igår. Så de klickar inte på recommended, vilket innebär att helt plötsligt så kommer YouTube vara typ, fan, det är ingen som vill se den här videon, verkar det som. Så då helt plötsligt så stryper de ju videon så att den inte syns överallt. Och de tror typ att det är folk inte engagerade, tror de. För datorn fattar ju inte att men jag såg den här igår. Så det är det som jag kan förstöra då. Att när man lägger upp den igen så kan det vara så att den stryps fort. Men folk har ändå gått in och tittat igen bara för att få den att spridas, vilket jag uppskattar som fan. Måste jag säga. Ja, absolut. Ja, jag kikade på den faktiskt igen. Så, väldigt intressant. Och så här är det. Jag tänkte att vi ska prata lite grann bara snabbt om den här intervjun som Clue gjorde. Och det här är lite, för igår blev jag blev lite provocerad, därför att jag har varit med om samma sak själv. Senast när du och jag gjorde intervju så är jag med om samma sak. Jag avskyr svartvita läger, och i det här fallet så avskyr några mig, därför att jag håller väldigt mycket med Jocke-lägret. Och det vill säga du och Rask och några till. Kan du? Vilken smutsig människa du är. Ja, jag vet. Jag är lite tokig så. Men man blir alltid klassad. Så att det jag sa innan, sa vi det i en sändning ens, eller sa jag det? Nej, att vi kanske pratade om det tidigare innan vi började spela in. Men just det här hur man... fan ska man förklara? Jag får kritik därför att folk tycker inte att jag är objektiv, eftersom jag på något sätt håller med. Men det är ju så här, jag kommer alltid hålla med någon. En våt dröm jag har, det är att prata med en person face to face, att den personen intervjuar mig som kommer och gnäller på att du inte ställer frågor opartiskt exempelvis. En person som tvärtom bara vill hitta alla fel de kan hitta på mig. Ja. Det är en våt dröm att sitta och bli intervjuad av den personen. Jag kan nästan sätta min högra arm på att även den personen kommer inse till slut att fuck, jag sitter och håller med om allting här. Vad fan håller jag på med? Ja. Förstår du? Exakt. Det är precis lätt att sitta och säga det i ett kommentarsfält. Ja. Du håller ju med om allt. Ja. Men kom hem till mig och intervjua mig du. Och så får vi se om det är du fortfarande där... ifrågasätta mig när jag lägger fram bevis i ditt ansikte liksom. Ja, och där är du inne på en punkt exakt det jag vill prata om nu, nämligen, för att jag såg till exempel Simon, jag såg bara ett pyttelite klipp från Simons där som var väl det första han lade ut, tror jag, bara ett jättekort, vilket jag tycker är väldigt, väldigt roligt. Jag älskar satir och sarkasm och allting, det är skitroligt, men däremot så finns det en innebörd i det, och jag fick ju kritik när jag intervjuade dig, eftersom att men du sitter ju bara och håller med, du sitter bara och nickar, vilket jag, då kan man inte ha tittat, för jag till och med finns grejer jag inte håller med om som jag faktiskt riktade till dig, men min uppgift är inte att bli ovän eller att liksom
vägra lyssna på dig. Utan ja. Min uppgift är ju även, att menar, lyssna. Du kan ställa hur många motfrågor som helst. Om jag ställer en fråga, jag ser ett svar, det är en motfråga och du får ett svar på den motfrågan, så kan du ju en till motfråga, du får ett svar på den motfrågan också. Ja. Det kan ju inte någonstans heller bli ditt fel om det är så att alla motfrågor och de svar du får på dina motfrågor till slut leder till att du kanske håller med när jag säger. Nej, men så är det absolut. Och jag menar, vi kan också landa i att okej, fast jag tycker inte riktigt så och du tycker så. Där går jag vidare. Jag har inget behov av att det ska bli någon jävla strid, utan jag ställer frågor. Och dessutom, jag ställer ju frågorna för att jag... Så här, jag har ju respekt för den jag intervjuar i att du ställer upp på det här. Jag kommer inte hålla på och liksom inte lyssna på dig. Utan det jag gör är att jag ställer frågan jag vill och sen får du svara och sen går jag vidare. Jag lämnar det där och det tycker jag är liksom det respektfullaste man kan göra. Alltså, så här, och jag bara för att säga till alla de personer som kommenterar sådana här saker. Jag menar, hur skulle de ställt en fråga? Om man säger att man var så kritisk man bara kan emot mig. Mm. Till slut så kommer det leda till att du inte ställer några frågor. För det är frågor man ska ställa när man intervjuar någon. Det är där folk inte verkar förstå. Så om du, om du säger till mig typ så här, gör du det här för att tjäna pengar? Ja, jag gör det här för att tjäna pengar. Bara därför. Mm. Okej, jag tycker det är väldigt vidrigt av dig att du gör det här bara för att tjäna pengar. Mm. Okej, okay. Var det en fråga? Precis. Okej, okay. Du får jättegärna tycka det. Nästa fråga. Nej. Jag vill bara säga, du är så jävla vidrig som gör det här bara för pengar. Exakt. Okej, okay. Nästa det fråga. Skulle ju, det för skulle ju bli du så. Du kommer aldrig leda någonstans, du måste ställa frågor. De här människorna vill ju bara att du ska spotta skit på mig. Ja, exakt, det är det jag menar. Du blir aldrig en intervju då. Det blir liksom inte roligt för någon. Det blir inte roligt för tittarna. Det blir bara... Nej. Det blir ju programmet tjafs. Ja, och det är exakt det jag menar med kritiken nu som har riktats mot Clou, måste jag säga. Jag tyckte faktiskt att Clou gjorde ett ganska bra jobb, måste jag säga. Jag kan säga så här, jag ogillar Clou väldigt mycket. Men jag tyckte till och med själv att han gjorde ett ganska bra jobb ändå. Även om jag gillar Simons satirgrej, jag tyckte det var asroligt. Så gjorde, jag kan säga så här... Clou gjorde ett bättre jobb än 95% av de som kommenterar att han gjorde ett dåligt jobb. Så att de människorna får gärna sätta sig i den stolen och testa och se hur det är. För han vågar inte frågasätta saker som typ så här, det är ganska starka anklagelser du kastar på den, så du menar att du ljög då alltså. Och sådana saker, han ljög, lite konfronterande frågor ändå, jag tyckte det var bra. Så det, och jag är sån här, oavsett vad jag tycker om Clou, jag kommer alltid ge cred där personen förtjänar cred. Och jag menar, det finns alltid folk som är bättre än Clou och mig och dig och alla på intervjuer. Det finns ju folk som är experter på att intervjua människor. Clou har ingen utbildning inom det här överhuvudtaget. Han är självlärd, precis som jag, precis som du. Så jag tycker ändå att Clou gjorde ett helt okej jobb. Det enda som störde mig lite grann, det var att han köpte ändå att när Krippa sa, det där vill jag inte svara på, det kommer vi ta någon annan gång. Och han bara, okej, okay, vi släpper den frågan. Jag förstår också att han är orolig för att Krippa sig, kanske ska vara, om han är för på, kanske Krippa säger, vet du vad, jag vill inte prata mer. Och sen lägger han på. Det är helt rätt, också. Helt rätt. Men helt rätt. Det som störde mig istället var att när han då ville intervjua Jocke och han ställde massa frågor till Jocke, det här och det här vill jag fråga. Och Jocke sa, men de där sakerna vill jag inte prata om. Då gick han ut på story och bara typ så här, Jocke, blir ingen intervju för att Jocke vill inte svara på alla frågor och jag skulle inte kunna sova om jag gjorde en sån intervju där de inte svarar på frågorna, för att då känns det inte rätt. Det blir men vänta lite, du gjorde precis en intervju med någon som inte ville svara på frågorna och du sov ju hur jävla gött som helst, för fan. Så just det är inte så här, om Jocke säger, den och den frågan vill jag inte svara på för jag har inte pratat om det där. Då är det plötsligt var det inte okej. Okay. Och då blir det ju partiskt, typ som att Jocke måste svara på allt. Men Krippa kunde svara på det han kände för. Det är då det krockar för mig. Men annars, du kände att det blir lite partiskt där och det kan annars, ju bero på... Annars var det bra. Och sen så hade han intervjuat Jocke och låter Jocke svara på det han vill svara på. Jättebra. Men nu var bestämmelse för att Jocke är en fitta för att Jocke inte vill svara på allt. Men Krippa ställde ju ändå upp och svarade på det han kände för att svara på. Så att jag förstår. Jag har faktiskt inte sett det du refererar till. Med han tog bort den storyn ganska snabbt sen. Okej. Han fick mycket skit DM efter det. Okej, jag förstår. Nej, men det var lite det jag ville nästan ha fram, att jag tyckte att det var en bra intervju, men och som du säger, jag tyckte att han faktiskt ändå stred på typ till och med en och två gånger, och det var någon fråga, nu kommer jag inte ihåg, men det var någon som jag blev riktigt imponerad över hur han byggde upp och sen högg faktiskt på ett jävligt snyggt sätt, där jag blev så här, det där
önskar jag att jag gjorde. Sådär. Ja, alltså så grejen är Clue, man kan säga vad man vill om Clue, men den här intervjun så tycker jag att det är inte Clue som ser dum ut i den här videon. Nej. Och jag menar, någonstans så gjorde Clue en jävligt underhållande video eftersom att de andra människorna gjorde bort sig så grovt. Och de gjorde ju bort sig så pass grovt för att de fick frågor de inte kunde svara på. Så att det är liksom så här, de skämde ut sig tack vare hans frågor också. Så ändå så vill han ändå, han gjorde ett bra jobb. Han måste ändå säga så här, man måste någonstans hålla en lagom nivå för att det inte ska bli så att intervjun blir 2 minuter och sen vill personen inte prata mer för att han var för svår att besvara liksom. Du måste hålla en väldigt bra balans hela tiden och känna av på svaren. Och jag har ju fått jättemycket kritik som sagt när jag intervjuar dig. Och jag förstår att det spelar ingen roll. Och det roliga är att det är exakt samma sak i politiken. Ja. Lyssna på de här politikerintervjuerna. Motståndarna tycker att det var pissdåligt när de intervjuade den. Och sen när det är ens egna, då är det jättevackert och fint. Och de skötte sig så snyggt. Och så det är samma visa hela tiden. Och det är höger mot vänster. Nej, men därför jag välkomnar den som själv anser att den är min absolut största hatare. Och kan stå för det. Jag välkomnar, jag vill jättegärna träffa dig. Jag vill jättegärna att du intervjuar mig. Eller att jag sätter mig tillsammans med dig, Motvik, Daniel. Och min absolut största hatare. Där då vi kan diskutera, du kan vara moderator. Vet du vad? Och jag kalla mig vad du vill. Och ställa vilka frågor du vill. Jag välkomnar dig med öppna armar. Men jag skulle samtidigt kunna sätta 5-10 000 på att den människan aldrig träda fram och säga hej, jag är din största hatare, jag kan göra det. Jag tror att det finns ett stort problem och det är att de alltid är anonyma och heter typ XX1-19-54-55 Åmål. Liksom. Men den som känns en manad att ställa de absolut tuffaste frågorna eller verkligen ställa mig mot väggen, snälla kontakta mig eller kontakta Daniel. Snälla, ja, men vi gör så här, vi lägger ut här nu. Jag åker till vilken stad som helst och sätter mig. Ja, och om du är den personen och vill låta mig vara moderator så att du får sitta, du avskyr han gör allting annat, allt han gör är fel, om du är den personen så mejla mig på magi@danielkarlsson.com. Alltså magi@danielkarlsson.com finns här nedanför. Så löser vi det. Eller så går vi in på din DM bara. Gå in på min DM också. Gör allt. Jag hatar mejl alltså. Jag hade gjort det när jag var så, okej, när du sa mejlen, jag skiter i det. Du är för modern. Du är för ung. Hatarna är också moderna, vet du. De sitter inte med mejl, tror jag. Eller? Nej, det är nog så. Jag håller med dig. De sitter på Darknet. Hör du, vi har några snabba frågor till. Det här drog ut på tiden som alltid när du och jag pratade. Det är inte klokt. Vad tror du går igenom Krippas huvud just nu? Efter allt det här? Grejen är, jag vet ju lite mer än vad ni vet. Men jag är ganska säker på att han har råpanik just nu. Jag tror, jag ska inte säga säkert, men jag tror att han är på väg att lämna Spanien. Jag tror han planerar en flytt någon annanstans där de inte har utlämningsavtal. Det är vad jag tror. Och det är något stressigt i sig. Det kommer inte vara kul. Och, alltså, så här, han kan säkert hålla sig undan fängelse och hålla sig undan staten och allting. Men då är det ett val han gör att leva ett liv på flykt. Och han kommer säkert få med sig Linnea, han kanske får med sig Julia, jag vet inte om Julia pallar, men då gör hon det. Så kommer de leva på flykt i kanske någon månad, sen så kommer den ena efter den andra tröttna och kommer tillbaka till Sverige. Frågan är vem som tröttnar först och vem som tröttnar sist. Jag tror Krippa är ju den som kan tänka sig hålla sig längst, men jag tror Julia kommer tröttna först och sen kommer Linnea tröttna. Och sen kommer han vara tvungen, för ingen annan kommer vilja fly med honom längre, och då kommer han vara tvungen att komma hem. Och då kommer hon hem och sen så kommer det bli som det blir. Men jag tror han lever väldigt mycket så här stress. Hur ska jag ta mig ur det här? Och det är därför han har varit så tyst, tror jag, på senaste tiden. Jag tror när pratade du med Jocke? När pratade du med Jocke senast? Idag. Jag pratar med Jocke varje dag. Hur mår han? Nej, alltså, han hoppar lite mellan ledsen och förbannad, skulle jag säga. Ibland så mår han skit och är jätteledsen för att det är inte så jävla kul att höra liksom att alla i min familj, mamma är på min sida, pappa på min sida, Jacke 110% på min sida, min lilla syster också på min sida, alla är på min sida.
Medans ingen i Jockes, vad ska man säga, familj, han har ju en familj med Jonna och barnen såklart, men hans familj är uppväxt med, ingen har på flera år ringt och frågat hur Jocke mår. Och det kan jag tänka mig, det tar ganska hårt tror jag till slut, även om man vill leka att man kanske, jag behöver inte dem. Men jag menar, har man en mamma som lever, syskon som lever och ingen i princip frågar hur han mår, utan de bryr sig bara om hur Krippa mår i allt det här, som att det krippade synd om. Det måste ta asmycket på psyket, och jag tror det är därför hoppar han mellan ledsen och ibland jävligt förbannad. Det är ju ganska många då i familjen, alltså med syskon och så, som faktiskt står på Krippas sida enligt honom själv här nu. Ja, och det är det som är grejen. Jag får ju höra så mycket, för att jag pratar med Jocke, nu ska jag outa lite grann här. Faktiskt, för att jag blir själv irriterad och jag outar nu, och jag antar att Jocke är okej med det. Jag har inte frågat, men jag antar. Exempelvis idag så berättade Jocke för mig att Jackes tjej hade kontaktat Jocke efter att Jocke gick ut på en story och sa att hela min familj är liksom på Krippas sida. Jacke säger att han backar honom till 110%, eller Krippa säger att Jacke backar honom till 110%. Och så vidare och så vidare, och så säger han typ, jag behöver inte dem och bla bla. Sen skriver då Jackes tjej till Jocke och säger att, snälla kan du inte ta bort den där storyn? Och Jocke bara, varför då? Hon bara, för du vet ju om att Jacke inte är på Krippas sida, du vet ju om det. Han bara, nej det vet jag inte, Krippa säger ju att han är det. Ja, men det är klart han inte är på Jackes sida, det förstår du väl själv att han inte är på hans sida. Sida. Och då så säger han, eller på Jacke är på Krippas sida, precis, det förstår du väl själv. Då säger Jocke, ja men då kan väl han gå ut och dementera det och säga att det inte är så. Nej, men det räcker väl att han säger det till dig privat. Han verkar väldigt varför då? Varför ska ni hålla det tyst för? Kan det vara för att Jacke kanske säger en sak till Krippa och en sak till Jocke? Det är det som är, det är så jävla fucking vidrigt. Så och då blir jag skitförbannad också, fast det inte är som min familj. Han var min brorsa som säger typ så här, du vet att jag inte är på Krippas sida, även om han säger det för alla 130 000 pers, så vet du att jag inte är på hans sida. Och men kan inte du gå ut och berätta det för alla som tror att du är på hans sida? Nej, men det räcker väl att jag säger det till dig privat. Det räcker med att du vet. Alla andra får tro vad de tror, men det räcker väl att du vet. Och varför man inte kan gå ut offentligt och säga, Krippa ljuger, jag är inte på hans sida till 110%. Det är för att troligtvis, eftersom att dessa människor är så fucking ormar allihopa, så tror jag faktiskt att Krippa ljuger inte. Utan Jacka har nog sagt till Krippa, bror, jag är på din sida till 110%. Men sen när Jocke går ut och pratar om det på story, då skiter han ner sig och så säger att Jocke, det är klart jag inte är på hans sida, snälla ta bort den där storyn. Men han säger till min sida, men du vet att jag inte är på hans sida, men gå ut och säg det och så ta bort min story. Det räcker väl att säga det till dig privat. Och det är för att han ska kunna säga olika saker till båda personer. Och det är så fucking vidrigt alltså. Så där stör jag mig på så mycket. Men tänk om det är så här då. Det är ju då ändå ett gäng då som eventuellt däremot då Jocke och som inte håller med honom alls. Tänk om det är så då. Finns det, tänk om att det är så att Jocke är en ständig dramaskapare som håller på och alla har märkt det. Och det är bara Jocke som inte håller med om det. Och sen har du lyssnat på Jocke. Ja, och jag kan köpa det om man kan komma fram med någonting konkret. Kan någon göra det? Kan någon komma fram med något konkret där det är Jocke som har dragit igång allting? På riktigt alltså. Inte bara för att Krippa säger att det är så. Bevisa någonting då. Lägg fram. Och om du bara visste vad jag hade. Lägg fram då vad du har för någonting. Inte bara om du bara visste. Snart kommer jag komma ut. 2025 kommer jag komma ut. 2025 kommer. 2026 kommer jag komma. Håll käften eller kom ut med skiten. För vi ska ju bara lyssna på vad Krippan säger. Jocke har varit kör i alla år. Om ni bara visste vad jag har på han. Men kom ut då med allting du har på han. För, det, för när han säger att Jocke tvingar mig att sätta mig i Anjos studio. Så här snabbt kunde jag få en print där Jocke skriver till Krippa. Du vet vad jag egentligen tycker om den jävla cirkusen, men jag tänker inte stoppa dig från att sätta dig i hans studio. Men du vet vad jag egentligen tycker. Så där har ju jag bevisat på 2 sekunder att han ljuger. Mm. Om man då tänker att Jocke är en jävla dramaskapare. Jag köper det. Jag kan cancella Jocke imorgon om ni vill. Om ni kommer med något fucking konkret bevis på att det är han som drar igång allting. Jag har bevis på att Jocke försöker göra allting för att det ska sluta. Jag har ju fan hur många DM som helst Jocke säger till mig.
snälla gör ingenting. Gör ingenting där. Var tyst. Vänta lite med det där och så vidare. Men Jocke kan inte styra mig. Och Jocke vet om att han inte kan styra mig. Och Jocke vet om att vi har en vänskap utanför YouTube och sen har vi en varsin YouTube-kanal. Jag gör det jag gör och han gör det han gör. Han vet att han kan inte komma och säga vad jag ska göra på YouTube. Förstår du vad jag menar? Sen självklart så delar han med sig mycket saker till mig. Men det är också för att när de går ut och ljuger om honom. Och han vill ju inte göra sådana här videos på sin YouTube-kanal. Han skulle kunna göra det. Han skulle kunna tjäna sjuka pengar på det. Men han vill inte. Så han ger det till mig istället. Så att jag faktiskt kan gå ut med sanningen. Om Jocke då var en sån jävla dramaälskare och ville dra igång drama hela tiden. Skulle inte han då passa på att tjäna jävla massa pengar på det då? Också. Mm. Varför inte bara starta en till kanal och göra ren drama på den kanalen? Så han hade ju något. Han hade ju tjänat. Han hade tjänat miljoner på det här. Ja, 100%. Men, 100%. Men återigen. Jag som vittne. Och hur osams jag och Jocke någonsin än kommer bli. Så kommer jag aldrig backa från det jag säger just nu. Jocke vill inte det här egentligen. Nej. Och det säger jag. Och sen får folk tro vad fuck de vill. Men det är så här, någonstans känns som att folk älskar och hatar Jocke. Och jag vet inte var det kommer ifrån. Om det är en avundsjuka, att han har saker. Eller att det är från att han faktiskt gick från en trappuppgång till ett lyxhus. Jag vet inte vad det beror på. Men någonting är det som gör att folk älskar att hata Joakim Lundell. Och jag vet inte varför. Nej, vi kommer väl aldrig få veta kanske, utan det beror på massa olika saker. Och jag tänker som avslutning nu, jag ska låta dig gå. Jag vet att du har hela familjen där, de ligger i och för sig och i de stort ligger, sett så. De nu men... ligger med paddorna och spelar Roblox säkert. Ja, vad härligt. Ja, och jag ska till min familj också faktiskt. Men jag tänker som en avslutning här nu då. Om du förutspår framtiden, precis som vi gjorde i förra intervjun med dig. Du får titta in i kristallkulan. Vad händer härnäst? Ja, jag vet inte hur snabbt det kommer gå, men jag tror som sagt Krippa kommer bli gripen. Det kommer bli en rättegång. Han kommer bli dömd för penningtvätt eller skattebrott eller någonting åt det hållet. Julia kanske åker på, troligtvis kanske Julia får någonting för det. Linnea, skulle inte förvåna mig om den där människan med 9 liv kommer undan det också. Precis som hon just nu håller på att komma undan allt annat hon har gjort. För folk verkar ha minne som en fucking guldfisk. Så folk har ju glömt bort allt som hon har sagt och gjort. Som hon helt plötsligt nu säger, jag har aldrig sagt det där. Jag har aldrig gjort det där. Fast vi har fan rena skära bevis på att hon har gjort vissa saker. Så hon lär väl komma undan den också. Och om folk är IQ-befriade så kommer de någonstans köpa Linnea som ett offer. Kanske att de kan bygga någonting och bli en influencer där folk blir så här, men vad är hon, den där Linnea Lundström, vad är hon blev känd för nu igen? Hon är ju ganska stor på YouTube. Jag vet inte, jo just det, fan, det var ju det jävla dramat med hennes ex och bla bla bla. Det kanske blir något sånt sen i framtiden för henne, jag vet inte. Men jag vet inte, vad ska hon göra, bara Q&A's eller? Alltså så här, vad ska hennes YouTube-kanal gå ut på? För just nu så gör hon ju bara typ lite små vloggar och Q&A. Alltså, och när Krippa sitter inne, vem ska hon vlogga med liksom? Det är lite så jag känner om Julia också, som jag brukar tänka på att hon har ju ingen riktigt content egentligen. Alltså, eller nej, de är inga grund kreatörer. Till content. Är de inte. Nej. Utan de råkar hamna i ett drama. De är B-kändisar, det... absolut. Men vad fan, det kan man ju bli. Det räcker med att du är med i 3 veckor i Big Brother så är du en B-kändis sen liksom. Det kan vara helt enkelt talanglös, men folk vet vem det är. Men de yga kreatörer, det kan jag inte påstå direkt. Anjo, du är ju med i mitt avsnitt här nu, vad heter det, lördagsskålen, men jag tänkte skåla med det, men det är slut så här, så att skålen, han ska äta det här. Skålen då liksom. Så hörru, tack så jättemycket för att du ställde upp. Det är väldigt, väldigt värdefullt. Jag tror att väldigt många får svar på en massa frågor, och sen hoppas jag att jag kan intervjua dig i framtiden igen när det börjar hända mer grejer, och så ser vi vad som händer, och absolut ska vi hålla utkik efter den där personen som avskyr dig. Ja, hitta den, alltså det får inte vara en hatare som påstår att de är min största hatare, och sen så kommer de och vågar inte ställa en enda kritisk fråga. Helst att den personen ska komma med nästan personangrepp det första den gör. Jag vill att det ska vara min absolut största hatare
Så länge de inte... Som i deras huvud så vill jag att de tänker att jag aldrig gjort någonting rätt någonsin. Nej, och det finns några sådana. Och så länge de inte kritiserar dina kepsar. Nej, för där går det fan för långt. Det går inte med på. Det räcker nu, det räcker. Ja, men du, då kan jag garantera... Jag ställer upp direkt. Ja, vad bra. Vi har någonting jävligt kul att se fram emot, det kan jag säga. Det kommer bli en kanonvideo och jag kommer bli så jävla rik. Så är det. Hör du, Anjo, ta hand om dig och godnatt och så gott. Tack, hej. Ciao. Ja, det var det. Jag hoppas ni tyckte om intervjun. Jag vill utbringa en liten skål för att ni har stått ut med hela den här videon. Och speciellt ni hatare. Alltså fy fan vad ni är bra. Ni kollar på varenda video. Ni står ut. Ni skriker. Ni gapar. Bankar i väggen. Sticker nålar genom förhuden. Och dricker till så att det blir ett snitt hela vägen så. Det tycker jag är strångt gjort av er. Och sen kommer ni ju nu här efter lägga en kommentar här under. Där ni förklarar hur jävla dåligt det här var. Och det tycker jag är fantastiskt. Det ska vara te på slutet. Tack så hemskt mycket. Jag är jättetrött och ska gå och sova nu. Jag ska dricka upp det här glaset. Imorgon är det en ny dag. Och imorgon så kommer det bli nya YouTube-idéer faktiskt. Jag har några nya på gång som jag ska spela in. Hörrni, tack så hemskt mycket för att ni finns. Jag älskar er. Skål. Nej, just det, jag skulle inte göra sådär. Förlåt. Skål.